Hej, jag kommer segertåget rullar in som teknodromen. Tryck på play, du sätter på den dans. Ja, nu står jag här med Adam Larsson efter matchen mot Vasalunds IF som ni vann med en bekväm seger på 0-3. Berätta, hur går tankarna? Vi visste ju precis där att tappar Umeå poäng så har vi en ypperlig möjlighet att inte klättra kanske, men knappra in på dem. Nu skiljer det 3 poäng, vi har bättre målskillnad och det är en lagmoral att vinna en sån här match. Speciellt när det är 0-0 i halvlek och vi fortsätter tugga på. Och det ger utdelning med 2 straffar och sen så punkterar vi matchen med 3-0. Så det är en riktig lagmoral, det är det jag kan säga. Starkt av oss. Karlsson BK ligger före just nu. De har Rynninge, forward och Boden kvar. Yes. Vad tror du kan det bli någon utmaning för dem? Ja, absolut. Det finns inga lätta matcher i division 1. Speciellt inte när nu de ska möta lag som krigar ner i botten. Precis som vi krigar uppe i toppen. Och alla krigar nog lika hårt. Även om man spelar uppe i toppen eller nere i botten. Så jag tror det kommer bli tufft för dem. Och självklart tror jag de kommer tappa minst 1 poäng. Vi ska klara det här. Yes. Tack så mycket. Tack. Nu står jag här med manager och just nu tränare för Linköping City, Khalid Nechati. Efter matchen mot Vasalunds IF som vi ju vann med bekväma 0-3. Berätta, hur går tankarna så här precis efter avblåsningen? Ja, jag kan säga det är spännande. Det blir en otrolig spänning i slutet av de här 3 omgångarna som är kvar. Och ja, det är kul. All heder till grabbarna som gör ett väldigt bra jobb. Nu är du ju med där uppe och krigar ändå som inte så många trodde när ni förlorade där mycket i somras. Vad ska ni göra för att plocka de här sista poängen som går nu? Ja, alltså det är ju att inte slappna av och tänka att det kommer av sig själv. Att vi behöver jobba hårt de resterande av matcherna. Och som jag brukar säga inför varje match nu, de här 7 matcherna som vi har hållit nollan. Att det gamla matchen är förbi, nu är det det är nya förutsättningar, det är nya motståndare. Så det gäller att ta fram energin och kriga och kriga och kriga. Tack så himla mycket. Tack själv. Yes! Man! Hey, who happened in this week? I need it, tough!